Sådär. Då, tack så mycket för att jag har fått möjligheten att få prata om civilt försvar här idag. Jag heter Kristoffer Alm Dahlin. Jag jobbar på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Och jag tänkte att inleda den här föreläsningen med ett pass egentligen om vad civilt försvar är för någonting. Och sen så ska vi försöka ha ett samtal här också om civilt försvar och inte minst kulturens roll inom det området. Men jag tänkte uppehålla mig kring de här tre frågorna idag, och det är då främst varför vi behöver ett civilt försvar, vad det är för någonting och vem är det i grova drag som ansvarar för vad egentligen. Och om vi börjar i den första delen så kan man väl säga att sedan den 24 februari i år så behöver vi kanske inte på samma sätt förklara varför civilt och militärt försvar behövs, så som man kanske behövde göra det innan den ryska invasionen av Ukraina. Det blev ju då väldigt smärtsamt tydligt att ett storkrig kunde bryta ut även i Europa. Och det har ju varit så att den ryska aggressionen mot Ukraina inleddes ju egentligen redan 2014, och med anledning av det så tog regeringen 2015 beslut om att myndigheter skulle återuppta planeringen för civilt försvar. Och civilt försvar var ju någonting som man planerade för till stora delar under kalla kriget. Det var civila myndigheter, så kommuner, regioner, då landsting, privata företag som helt enkelt förberedde sig för att kunna bedriva sin verksamhet även under höjd beredskap och krig. Men den planeringen låg i stora delar nere, även om man så att säga inte avvecklade systemet som reglerade det här under lång tid. Så att under en 15-årsperiod egentligen så bedrev inte myndigheter någon direkt planering för civilt försvar och de åtgärderna som man behöver vidta för att verksamheten ska fungera, även i ett läge med höjd beredskap och där ytterst Sverige skulle befinna sig i krig. Men sen som sagt kom den ryska annekteringen av Krim, och som någon slags tecken på en allvarligt försämrad säkerhetspolitisk situation i vårt närområde. Och sen den 24 februari i år så har vi tyvärr då ett väldigt försämrat säkerhetspolitiskt läge i vårt närområde. Men det är inte heller bara det här som ligger bakom att vi nu då sedan 2015 har återupptagit planeringen för civilt försvar i myndigheter, regioner, kommuner och bland företag, frivilligorganisationer, utan det är även andra saker som har förändrats till följd av utveckling i form av vårt beroende av allt ifrån el och telekommunikation till möjligheten att utnyttja medieplattformar på nätet och IT-infrastruktur för att helt enkelt påverka opinion på ett helt annat sätt än vad som har varit möjligt tidigare, att med relativt små medel få väldigt stort genomslag för desinformation och propaganda på ett sätt som vi kanske inte riktigt har sett tidigare i historien. Och det här allt sammantaget har gjort att behovet av att planera för civilt försvar och helt enkelt risken för att det kan utbryta våldsamheter i vårt närområde har ökat, så har regeringen då sedan 2015 tryckt på behovet av att återigen planera för civilt försvar. Och vad är då civilt försvar om vi liksom tittar på det lite mer konkret? Om ni har varit med längre tillbaka i tiden så känner kanske många igen ett begrepp som är civilförsvar, och jag pratar om civilt försvar. Man kan ju tycka att låter som liksom hårklyverier och att det bara är två olika ord för samma sak, men det finns en liten distinktion mellan civilförsvar och civilt försvar. Och civilförsvaret så som det såg ut förr i tiden, det var egentligen en särskild organisation med särskilda uppgifter under höjd beredskap. Civilförsvaret finns inte kvar idag. Däremot finns den här verksamheten då som vi pratar om, civilt försvar. Och civilt försvar är då inte en specifik organisation. Det är inte tiotusentals personer som har en väst som man ska hämta ut vid händelse av höjd beredskap eller krig. Och sen så får man nya uppgifter, utan civilt försvar är de åtgärderna som vi vidtar före
ett läge med höjd beredskap och den verksamheten som ska bedrivas under höjd beredskap. Så att det kan dels handla då om att planera och vidta beredskapsåtgärder i fredstid, och sen under höjd beredskap så är det den verksamheten som ska bedrivas helt enkelt, både offentligt och privat. Och det är helt enkelt den inneboende motståndskraften i alla delar, från vårt beroende av energi, hur säkerställer vi att våra sjukhus får den energi de behöver, den el de behöver för att fungera även i ett läge när energiförsörjningen och energiproduktionen är påverkad. Hur ser vi till att vi kan försörja oss som bor i Sverige med mat och livsmedel för att vi inte ska behöva svälta? Och hur ska vi se till att till exempel transporter och annan samhällsviktig verksamhet som behövs för att vårt samhälle ska fungera också ska fungera i ett läge med höjd beredskap eller ytterst krig. Och jag kommer att prata lite grann om lite olika begrepp här, och de begreppen har jag nämnt bland annat redan. Det är totalförsvar, och totalförsvaret då, det är ju den verksamheten, om man tittar på vad lagstiftningen säger, så är totalförsvaret all den verksamhet som ska bedrivas under högsta beredskap. Det vill säga, om Sverige skulle befinna sig i krig och regeringen beslutar om att högsta beredskap råder i Sverige, då är totalförsvaret all den samhällsverksamhet som ska bedrivas. Det vill säga, mycket verksamhet som vi är vana vid i vardagen kommer kanske att prioriteras ner till förmån för stöd för krigsansträngningen och att helt enkelt se till att Sverige kan kvarstå som nation. Och då är det militära försvaret och det civila försvaret. Det militära försvaret är generellt sett, skulle jag säga, i min erfarenhet lättare att förstå vad det handlar om. Det handlar till stora delar om Försvarsmaktens organisation, värnpliktiga, yrkesofficerare, all den materiel som Försvarsmakten förfogar över, från fartyg till stridsvagnar och lastbilar och artilleri. Det är svårare att liksom se framför sig vad det civila försvaret är, som jag var inne på lite grann tidigare, eftersom det handlar om samhällets inneboende förmåga att fungera. Och det här trycker ju även överbefälhavaren på, att det är oerhört viktigt att det civila samhället fungerar, eftersom militären och Försvarsmakten är väldigt beroende av att civila transporter fungerar, att elförsörjning och vattenproduktion, dricksvattenproduktion fungerar även i ett svårt läge där vi då ytterst skulle vara i en krigssituation. Därför att det militära försvaret är beroende av det här också. Att livsmedel kan komma in och produceras i Sverige, det behöver det militära försvaret för att det ska fungera över en längre period. Och sen så pratar vi om det här begreppet då, civil beredskap. Det är för att vi helt enkelt behöver prata om både krisberedskap och civilt försvar. Som jag nämnde så var det under ganska lång tid som det civila försvaret inte, det planerades inte för att Sverige skulle hamna i krig helt enkelt, eller att vi skulle behöva bedriva verksamhet i krig. Och under den perioden så var istället inriktningen för planeringen att stärka förmågan att hantera fredstida kriser, stormar, IT-attacker, terrorhot och så vidare. Det var så att säga de dimensionerande uppgifterna för krisberedskapsarbetet. Så det finns ju naturligtvis en beredskap som bygger på att vi ska kunna hantera fredstida kriser, och den beredskapen tillsammans med åtgärder som vi gör för att klara ett krig eller de utmaningar som ett krig skulle ställa på vårt samhälle, det tillsammans kan vi kalla för civil beredskap. Så det här är lite begrepp bara, så att jag inte förvirrar alla när jag slänger mig med olika begrepp. Och sen då jul 2020 så har vi ett beslut som regeringen har fattat om vad totalförsvaret för perioden 2021-2025 ska fokusera på. Och det är ju då ett totalförsvarsbeslut där regeringen har uttalat utgångspunkter och även då kopplat finansiering till vad totalförsvaret får kosta och så vidare. Både det militära försvaret och det civila försvaret. Och då kan det vara viktigt att notera att regeringen och riksdagen i sin tur då säger att totalförsvaret ska utformas och dimensioneras för att kunna möta ett väpnat angrepp mot Sverige. Och det här var ju en viktig diskussion under flera års tid, som jag var inne på här, under ganska lång tid, så var inte ett väpnat angrepp mot Sverige det dimensionerande hotet för vare sig det militära försvaret eller det civila försvaret.
Men det är det då sen 2020. Och planering för minst 3 månader, det vill säga totalförsvaret ska kunna klara av en situation där Sverige utsätts för väpnat angrepp och där vi kommer att inte så att säga vara isolerade. Vi kommer inte behöva vara självförsörjande på allting under 3 månader. Men vi ska utgå från att det finns störningar i livsmedelsförsörjning, det finns störningar i varuförsörjningen, det kommer liksom inte in varor till Sverige så som det normalt sett gör i fredstid under de här 3 månaderna, utan det finns störningar i allt från elproduktion till internationell handel under de här 3 månaderna, och under den tidsperioden så pågår det då även krigshandlingar på svenskt territorium. Och sen så säger man att krisberedskapen och det civila försvaret ska vara ömsesidigt förstärkande så att man ska kunna göra både och helt enkelt. Vi ska dels bli bättre på att förbereda oss för ett eventuellt krig, och vi ska kunna öka vår förmåga att stå emot svåra kriser i fredstid. Och det här är ju då överspelat är kanske fel ord, men vi har väl blivit lite omsprungna av utvecklingen i Ukraina. Men MSB och Försvarsmakten tog fram ett dokument under 2021 där man sa 6 områden som man skulle fokusera på i totalförsvarsutvecklingen fram till 2025. Och nu då, som ni alla vet, så sen invasionen av Ukraina så har regeringen och även riksdagens partier kommit överens om dels att det behöver skjutas till mer pengar till civilt försvar och militärt försvar redan för 2022. Man har gett uppdrag att komma in med förslag på hur man ska kunna stärka förmågan och vad det kan kosta för 2023, 2024 och 2025. Så att det som står i den här rapporten från 2021 kommer att förändras, men fram tills dess att vi har andra beslut att säga, så är det fokus på beredskapsplaner och krigsorganisation. Och det här handlar ju helt enkelt om att man behöver planera för hur man ska kunna upprätthålla sin verksamhet i under höjd beredskap. Om man till exempel ansvarar för dricksvattenproduktionen i en kommun, hur ska man säkerställa och göra det om vi inte kan få tillgång till viktiga kemiska ämnen för att rena vattnet eller elproduktionen påverkas och så vidare. Hur ska livsmedelsproduktionen kunna fungera även om många av våra jordbruk inte har tillgång till el och så vidare? Och hur ska inte minst myndigheter, kommuner, kunna bedriva sin verksamhet? Och vad är det som ska bedrivas under höjd beredskap? Det är viktiga frågor att reda ut. Sen den här frågan om ledning och samverkan är jätteviktig. Vi vet att skulle vi hamna i ett krigsläge så kan det nog antas vara fiendens eller motståndarens prioriterade målsättning att försöka slå ut det här med möjligheten till ledning och samverkan, så att vi inte kan prata med varandra eller kommunicera mellan myndigheter, kommuner, regioner, frivilligorganisationer och företag som är viktiga för försvaret av Sverige. Försörjningsberedskap har vi varit inne på lite grann här, och ni som följer nyheter och media och inte har bott under en sten de senaste 2 åren har naturligtvis uppmärksammat att försörjningsberedskap har varit en viktig fråga, inte minst mot bakgrund av pandemin och vilka oerhört stora utmaningar som pandemin har inneburit för försörjningsberedskapen, och satt verkligen fingret på hur otroligt komplext försörjningen av varor och tjänster i vårt moderna samhälle är. Där liksom nedstängningar på grund av covidutbrott i en liten stad i Kina får stora effekter på liksom allt från tillgången till skyddsutrustning eller möjligheten för Volvo att bygga bilar i vårt land. Så att det här är ju en jättestor fråga som också utreds på olika håll. En annan fråga som det handlar mycket om, det är att ge och ta emot stöd från både internationellt och nationellt. Nu pågår det, som ni också alla vet, en debatt om NATO. Den frågan kommer ju helt totalt påverka hur vi ger och tar emot stöd. Skulle vi gå med i NATO så innebär ju det en stor omställning för hur vi skulle förbereda och planera för att ta emot stöd, inte minst, och även ge stöd både inom militärt och civilt försvar. En annan viktig fråga som jag tänker kan påverka många som
de jobbar och organiserar sig inom DIK är det här med försvarsvilja. Vad är egentligen försvarsvilja? Och det som man säger i den här rapporten är att försvarsviljan är ju en grundkomponent för att överhuvudtaget ha ett totalförsvar eller ett försvar. Om vi inte har en försvarsvilja så kommer ju det vara väldigt svårt att vidta några åtgärder för att liksom, försvara landet om de som utgör försvaret, det civila och det militära, det vill säga människorna, inte känner att man vill försvara Sveriges intressen. Då kommer det vara väldigt svårt att bedriva något totalförsvar. Och sen en fråga som är jättestor och viktig naturligtvis, det är informations- och cybersäkerheten, hur den ska förbättras. Det finns 6 stycken mål för civilt försvar och det är att värna civilbefolkningen, säkerställa viktiga samhällsfunktioner, upprätthålla en nödvändig försörjning, bidra till det militära försvarets förmåga vid väpnat angrepp eller krig i vår omvärld, upprätthålla samhällets motståndskraft mot externa påtryckningar och bidra till att stärka försvarsviljan och sen bidra till att stärka samhällets förmåga att förebygga och hantera svåra påfrestningar på samhället i fred. Eller förlåt, det finns egentligen 7 stycken mål, och där det sjunde är att även kunna bidra med resurser till fredsfrämjande och humanitära insatser. Det handlar ju mycket om att bygger vi upp en förmåga och en beredskap för att hantera ett krig, så är det mycket resurser som så att säga kommer att behöva av nödvändighet vara beredskapsresurser som kanske inte används i vardagen, men som då skulle kunna användas även vid svåra internationella eller vid svåra humanitära katastrofer internationellt. Så det här är de 7 målen som alla då som är involverade i det civila försvaret ska arbeta för sedan 2021. Och vilka är det då som utgör det civila försvaret? Och här kan man ju konstatera då att alla har ett ansvar i det civila försvaret. Och vad brukar ett ansvar som är fördelat på alla leda till? Jo, att ingen riktigt känner ansvar. Och hur har man då hanterat det? Jo, det ska vi gå in på lite grann närmare. Om vi börjar uppifrån i den här listan så kan vi säga att centrala myndigheter, det vill säga myndigheter under regeringen och myndigheter som till exempel MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, Trafikverket, Livsmedelsverket, Polisen, Kustbevakningen och många andra myndigheter. Men det finns ju flera hundra stycken myndigheter i Sverige som då alla har ett ansvar för civilförsvar. Några av de här myndigheterna har lite extra ansvar därför att de är så kallat bevakningsansvariga. Då har de en särskild lagstiftning som säger vad de ska göra. Länsstyrelserna har en viktig roll därför att de är den högsta civila totalförsvarsmyndigheten på regional nivå. Regioner och landsting har ju en jätteviktig roll som framförallt att de, eftersom de är huvudmän för stor del av sjukvården i Sverige, och sjukvården kommer ju vara jätteviktig är jätteviktig både i planeringen och i ett läge med där det skulle befinnas i höjd beredskap. Kommunerna likaså oerhört viktiga, har ju ett viktigt sammanhållande och samordnande ansvar på lokal nivå. Sen finns det ju en lång rad ideella organisationer i Sverige, fackförbund, en av alla typer av ideella organisationer som vi har i Sverige. Så finns det frivilliga försvarsorganisationer som en annan typ av ideella organisationer. De är 18 stycken. Jag tänkte nämna något väldigt kort om dem sen. Och de har då särskilda uppgifter inom området krisberedskap och totalförsvar. Privatpersoner och näringsliv, de kommer vi inte hinna nämna så jättemycket här idag, men naturligtvis är det jätteviktigt med hur privatpersoner kan bidra till totalförsvaret och inte minst hur privata företag som ju utgör eller ansvarar för en väldigt stor andel av samhällsviktig verksamhet, hur de ska involveras i totalförsvaret. Men jag nämnde här att samtliga myndigheter ska planera för beredskap, det vill säga planera för uppgifter under höjd beredskap. Man ska upprätta en risk- och sårbarhetsanalys och man ska utbilda och öva och man ska kunna ta fram lägesbilder och man ska arbeta med informationssäkerhet. Sen så nämnde jag det här med bevakningsansvariga myndigheter. I tillägg då till det som alla myndigheter ska göra så ska även bevakningsansvariga myndigheter kunna ge stöd till Försvarsmakten. Man ska kunna ha robust och säker kommunikation, det vill säga ha möjlighet att kunna skicka information krypterat. Så säkerhetsskyddad information ska man kunna dela. Man ska ha tillgång till en skyddad ledningsplats och man ska även då planera för en krigsorganisation och krigsplacera den personalen som ska ingå i krigsorganisationen.
Sen är det kommuner. Jag går inte igenom alla de här som vi såg tidigare, men jag tar ett axplock här bland myndigheter och kommuner. För kommunerna i sin tur ska också upprätta en risk- och sårbarhetsanalys. Det ska man göra en gång per mandatperiod. Det brukar man göra strax efter att man har haft val, så att det är dags för att göra det här i höst i landets kommuner. Kommunerna har också något som kallas för geografiskt områdesansvar, vilket betyder att man ska samordna insatser, både planering och under höjd beredskap inom kommunens geografiska område då. Man ska utbilda och öva sin personal och man ska beredskapsplanera precis som myndigheterna. Och sen så finns det en överenskommelse mellan staten och kommunerna och det är då i praktiken MSB och SKR som ingår den här överenskommelsen och i den så får då kommunerna och regionerna pengar för att kompetenshöja sig inom totalförsvar. Man får pengar för att arbeta med säkerhetsskydd och man får ersättning för att jobba med krigsorganisation och krigsplacering. Sen lovade jag att jag skulle säga någonting kort om frivilliga försvarsorganisationer och de är ju då 18 stycken. Därför att jag jobbar mycket med de frivilliga försvarsorganisationerna i mitt jobb på MSB och de här organisationerna har ju då särskilda roller och tas upp i en särskild förordning. Och de frivilliga försvarsorganisationerna är ju historiska organisationer. Många av dem är ganska gamla. Det är allt från Svenska Röda Korset, delar av deras verksamhet, till Frivilliga Motorcykelkåren, Sjövärnskåren, Svenska Lottakåren, Insatsingenjörernas Riksförbund, Bilkåren, Frivilliga Automobilkåren med flera, med flera. Det är ett stort antal organisationer med omkring 400 000 medlemmar eller 350 000 någonstans där kring. Och de här organisationerna då har ju särskilda uppgifter att utbilda personal till totalförsvaret helt enkelt, både för det militära försvaret och civila försvaret. Så de utbildar personal till hemvärnet och de utbildar personal till myndigheter och till exempel de som medlemmar som ingår i så kallade frivilliga resursgrupper som finns lokalt i drygt hälften av landets kommuner. Så det här är organisationer som helt enkelt vars medlemmar helt enkelt ideellt eller frivilligt, visserligen mot liten ersättning, utbildar sig och sen då ingår avtal om att tjänstgöra i de här myndigheternas krigsorganisation eller krisorganisationer. Sen tänkte jag att jag skulle säga någonting lite kort här bara också om bibliotek och kulturarv, just eftersom många av er som är medlemmar i DIK jobbar med bland annat de här frågorna och jag tänkte att vi kanske hinner prata om det sen lite grann också, Anna. Men bibliotekens roll i kris och krig kan vi konstatera att biblioteken har ett stort och brett och viktigt uppdrag när det kommer till frågor som rör kris och krig och inte minst blev det tydligt under pandemin hur viktigt det var att biblioteken kunde nå ut i sina uppdrag. Och jag tänker även att utifrån ett krisberedskapsperspektiv så kan man konstatera att ett bibliotek eller ett allmänt bibliotek är ju både en fysisk plats och en bärare av immateriella värden i form av information och det som behövs för att upprätthålla den fria åsiktsbildningen, vilket ju är oerhört viktigt för i ett läge med höjd beredskap eller där vi står mot en motståndare som vill påverka till exempel försvarsviljan, så kan man konstatera att det är oerhört viktigt att man har tillgång till korrekt information och fri information och inte riskerar att komma i händerna på desinformation och propaganda oavsett vem som är avsändare av den. Och det som man kan konstatera är ju också att biblioteken har ju samma uppgift i fred som i kris och krig. Och det här ställer ju ganska höga krav på att man helt enkelt planerar för att den här verksamheten ska fungera även i ett svårt läge med ytterst då där Sverige befinner sig i krig. Och pandemin har ju säkert visat på, jag kan inte i detalj, men har ju säkert visat på stora sårbarheter i hur man ska kunna fullgöra sitt uppdrag. Och inte minst då, givet att man liksom, under pandemin faktiskt inte kunde träffas och umgås på samma sätt som vi gör i vardagen. Och det är ju en viktig fråga att ta med in i framtiden, tänker jag, kring hur man ska rigga sig för att bibliotekens uppgift ska kunna fungera i fred, kris och krig på ett bra sätt. Och sen så tänkte jag bara säga någonting jättekort här om kulturarv och kulturarvsfrågor
arvsfrågor under höjd beredskap och ytterst då i krig. Följer man nyhetsförmedlingen från Ukraina så har man ju kunnat konstatera att det är, ja men, Kiev och många andra städer i Ukraina är ju liksom stora kulturstäder och bärare av liksom en lång historisk kulturell utveckling, så som väldigt många utav våra städer i världen, och att under kriget som nu då pågår så har man ju fått vidta väldigt omfattande åtgärder för att försöka skydda kulturegendom i så stor utsträckning som möjligt. Och i Sverige så har vi ju undertecknat Haagkonventionen sedan 1954 års Haagkonvention. Det betyder att vi har ett ansvar för att skydda kulturegendom i händelse av väpnad konflikt. Det innebär bland annat att vi ska märka ut viktiga kulturegendomar som inte går att flytta på, så att de, så att säga, de har ju särskilt skydd då vid händelse av väpnad konflikt. Och sen så har vi då i Sverige även ett system som handlar om undanförsel och förstöring av kulturegendom för att skydda den. Och det här är ju en fråga som MSB har ett visst ansvar inom. Annars är det också Riksantikvarieämbetet som är, så att säga, den nationella kulturarvsmyndigheten som har ett stort samordnande ansvar. Länsstyrelserna har ett ansvar också för de här frågorna, och inte minst mot bakgrund av kriget i Ukraina så har de här frågorna aktualiserats. Jag kan bara nämna det lite kort att på MSB så finansierade vi en övning på Gotland där det var Riksantikvarieämbetet och de frivilliga försvarsorganisationerna som genomförde en övning tillsammans med Gotlands museum som handlade just om att förbereda undanförsel av kulturegendom från Gotland då. Och det hänger lite samman med att man har haft ett pilotprojekt på Gotland kring just kulturegendom där man har märkt ut, och som vi ser på den här skylten, den här skylten är faktiskt från, sitter faktiskt utanför magasinet för Gotlands, eller Gotlands museums magasin utanför Visby. Så att det kan bara vara en sån detalj att nämna att de här frågorna arbetas det med lite grann, och MSB har beställt en rapport av en forskare som heter Mattias Längner som ska presenteras här inom kort kring hur man har jobbat med kulturegendom i konflikt i Sverige ända sedan tillbaka till andra världskriget. Så jag tänker att jag stannar där lite kort och så lämnar jag över ordet till dig, Anna. Ja, tack så hemskt mycket Kristoffer för den här genomgången. Från DIKs sida så har ju vi jobbat i ganska många år nu kring kulturens roll i totalförsvaret och kulturens roll i beredskap och i kris och då också ytterst i krigstider. Jag kan ju säga att innan pandemin fick vi inte jättemycket gehör för det. Sen kom pandemin och då blev det väl ganska tydligt att kulturen faktiskt fyller en väldigt viktig funktion för människor i kris. Och det har ju också väckt en hel del frågor kring hur man ska göra det här beredskapsarbetet så att det blir så bra som möjligt när det verkligen smäller till, så att säga, oavsett om det är krig eller någon annan kris av något slag. Och jag tänker att jag börjar lite i de erfarenheterna som vi och våra medlemmar har haft under pandemin. Och då kan vi se att på väldigt många ställen, framförallt vad det gäller bibliotek, så har man inte haft speciellt bra beredskap. Man har inte inkluderats i kommunernas beredskapsarbete. Och när krisen väl var ett faktum så har man inte heller inkluderats i den utsträckning som, ibland inte alls, ofta inte alls, men ofta inte heller i den utsträckning som skulle behövas, har man inte inkluderat i det samordningsarbete som skedde mellan olika instanser i kommunen under själva pandemin. Och om man då ställer det mot det behov som har funnits under pandemin av bibliotekens verksamhet, och också det faktum att väldigt många andra samhällsinstanser helt stängde ner delar av sin verksamhet och liksom lämpade över det på biblioteken, så blir ju det naturligtvis en väldigt svår situation för de som befinner sig i biblioteken och försöker hålla verksamheten igång. Bara för att ta ett litet konkret exempel, men som är ändå på ett personligt
plan för många människor naturligtvis blev ett stort problem. Det var en sån enkel sak som att skriva ut blanketter och fylla i blanketter till myndigheter. Det är ett problem även till vardags kan man väl säga på biblioteken att många myndigheter och banker och andra instanser skickar människor till biblioteken för att skriva ut och få hjälp att fylla i de här blanketterna. Men just under pandemin då hade ofta alla de här andra instanserna helt stängt sina besökskontor. Och det enda som fanns öppet var biblioteken som då blev helt, i vissa fall, överösta av människor som försökte få hjälp med de här sakerna. Och biblioteken tvingades tacka nej för man hade kanske stängt ner de här stationerna man har med datorer och så vidare för att det fanns smittskyddsproblem där. Och då hamnar man i en situation där man har människor som kanske behöver de här blanketterna för att fylla i dem och skicka in dem för att kunna få pengar till nästa månad om man måste stå och säga nej. Så det är ett sånt här konkret exempel på vad som händer när beredskap och samordning inte är på plats. Så vad vi kan se är ju att kulturens olika delar, om det är bibliotek eller museer eller arkiv för den delen, de behöver inkluderas i beredskapsarbetet och de behöver också få resurser så att de kan vara med i det arbetet och också kunna vara en del av samordningen och en del av det faktiska arbetet när det blir en kris av något slag. Så ser det tyvärr inte ut. Under pandemin fick många museer stänga. Många arkiv har man sett nu att de är till exempel inhysta i skyddsrum. Vad gör man då om det blir krig? Nu har omvärlden, precis som Kristoffer sa, förändrats väldigt fort. Och vi har arkiv runt om i landet som är inhysta i skyddsrum som måste kunna tömmas på väldigt, väldigt kort tid. Men arkiv är ju inte sånt som låter sig flyttas lätt och enkelt utan att skadas. Så de måste ju också skyddas på olika sätt. Men när man då står där i valet och kvalet, man måste skydda människor eller skydda arkiven, ja, vad gör man då? Så det är tydligt att vi i Sverige har levt ganska skyddade under lång tid och inte riktigt har tänkt på de här sakerna. Och det är ju det som vi från DIKs sida har velat lyfta fram, både för att verksamheterna ska fungera naturligtvis, för de är, precis som Kristoffer säger, väldigt viktiga, både i freds- och i kris- och krigstid. Men också för att det ska fungera så bra som möjligt under de här svåra situationerna för de som jobbar i de här verksamheterna. Under pandemin var det många som rapporterade att man fick, eftersom det inte fanns någon planering, man inte inkluderades i det arbetet och det inte ens fanns alltid planering lokalt på arbetsplatsen för den här typen av situationer, så fick man helt enkelt hitta på ad hoc-lösningar på vägen. Och visst, det funkade i många fall, men det är ju också ett stressmoment att behöva där och då hitta lösningar på väldigt svåra problem. Har man tänkt på det i förväg så är det betydligt mycket lättare när det väl bränner till att hitta vägar för att få det att fungera. Så grunden för vad DIK säger i det här, kultursektorn måste inkluderas i det förberedande beredskapsarbetet inför kris och krig. Och den måste resurssättas så att den har förmågan att ta hand om de här situationerna på ett så bra sätt som möjligt. Så ser det inte ut idag. Kultursektorn är ofta underfinansierad. Man inkluderar den inte när man tänker på de här frågorna. Och så kan vi inte gå in i framtiden. För vi vet att kriser kommer. De ser olika ut. Men vi kommer aldrig helt att kunna undvika dem. Och då måste kultursektorn också vara så rustad som möjligt. Ja, och jag tänker att jag rundar av lite där. För dels om du vill kommentera någonting, Kristoffer. Eller om någon har frågor. Nej, men jag kan bara kommentera det du sa, Anna, just om behovet att involvera inte minst kultursektorns representanter och aktörer, men också så många som möjligt i både planeringen för kris och nu då höjd beredskap. Det är ju, jag tänker att utifrån det perspektiv som jag jobbar i, så jobbar jag bland annat med personalförsörjning och liksom att se på
Hur kan vi via bland annat frivilliga försvarsorganisationer säkerställa att vi har beredskapsresurser i form av folk, precis som du säger, att det inte är så många institutioner, oavsett om det är kultursektorn eller någon annan sektor, som har beredskapsresurser i termer av liksom personal som skulle kunna hjälpa till. Och man behöver kanske inte ens gå till Ukraina för att se problemet, till exempel sådana saker som arkiv. Det var väl senast förra sommaren i Gävle som stora delar av arkiven svämmades över. Om det var, var väl regionmuseet där som länsmuseet, just det, förlåt. Och jag tänker att det där är ju en viktig fråga, hur man skulle kunna samordna exempelvis stödet för just den här viktiga liksom arkivvården, och MSB har ett uppdrag kopplat till föreskrifter på det här området, men det är många andra inblandade i det här också. Jag tror att vi står väl i startgroparna för någon form av arbete för att, precis som du är inne på, titta på hur kan man förbereda det här bättre, inte minst kopplat till de här väldigt fysiska, praktiska sakerna, men det finns jättemånga andra aspekter också kopplat till psykologiskt försvar som där kultursektorn behöver involveras ännu mer. Och som om en händelse har vi ju en ny myndighet för det sen 1 januari. Precis. Jag tänker nu, Kristoffer, det har kommit in lite frågor i chatten. Jag tänker att den första är det nog du som ska bäst svara på, och det är Martin som undrar: som kommunikatör, vad händer ifall det blir en cyberattack? Har myndigheterna en krisplan för det? Just det. Ja, det är ju en bra fråga, för att en cyberattack kan ju vara, så att säga, om man ska svara generellt på, så att säga, vad är en cyberattack och har myndigheterna en krisplan för det, så vågar jag inte riktigt göra mig till talesperson för alla Sveriges myndigheter. Men jag kan konstatera att cyberattacker är ju en typ av liksom hot som definitivt har seglat upp de senaste åren och är mer aktuell än någonsin. Kanske, inte minst mot bakgrunden av det som händer i Ukraina, men som kanske inte rapporteras så mycket om. Men cyberattacker är ju naturligtvis en del av den ryska arsenalen där också. Men jag tror så här, om jag ska liksom generalisera, så tror jag att många myndigheter har absolut krisplaner för kommunikationen vid olika typer av händelser. Men någonting som ofta lyfts fram när det gäller kommunikation med allmänheten som en svårighet är ju kommunikation i alternativa kanaler. Det har ju MSB lyft fram när det gäller en cyberattack som till exempel då skulle slå ut stora delar av myndighetens digitala kanaler. Hur kommunicerar man i alternativa kanaler? Eller en cyberattack som skulle slå ut kommunens kanaler. Hur ska kommunen kommunicera i alternativa kanaler? Det här är ju någonting som det pågår en hel del planeringsarbete inom, och olika aktörer har kommit olika långt, är min bild, som alltid naturligtvis. Men ja, absolut, det finns planer. Har alla planer? Nej, det tror jag inte. Det finns goda exempel som man kan lyfta fram. Ja, då ska vi ta nästa fråga. Jag ska bara scrolla lite, förlåt. Den kommer från Eleanor som skriver så här: yttrandefrihet och fri åsiktsbildning är starka och grundläggande begrepp inom kultursektorn. I samtalen om bibliotek och totalförsvaret fastnar vi ofta där, att dessa grundvärderingar eventuellt krockar med en roll i det civila försvaret. Hur tänker du kring det, och mer konkret, vad händer med yttrandefriheten och den fria åsiktsbildningen vid höjd beredskap och krig? Jag tänker vi har väl lite att svara på både du och jag, Kristoffer. Jag tänker att jag börjar i min ände. Och det vi har sagt från DIKs sida, det är ju att biblioteken, och jag tror att du var inne på det också, Kristoffer, att biblioteken ska ju i första hand, som vi ser det, ha samma uppdrag som i fredskrig, men vara stärkta i att kunna, att ha möjlighet att jobba med det även i kris och i krig. Sen så kan det ju finnas situationer som man måste titta på, men finns det andra delar man ska jobba med, men vi tänker oss inte, vi tänker den grundläggande med den fria åsiktsbildningen och att vara ett ställe där man kan gå för att få korrekt information.
att hitta direkt, hitta konkret och korrekt information. Det tänker vi oss även i de här situationerna. Vi tänker oss definitivt inte biblioteken som någon sorts megafon för viss information. Men jag tänker, Kristoffer, hur ser ni på det från MSB:s sida? Ja, men, jag ska försöka att svara lite generellt här, för dels så jobbar inte jag specifikt med de här frågorna, och sen så som sagt sen 1 januari så har vi Myndigheten för psykologiskt försvar som är liksom huvudansvarig myndighet för frågor kring just att stödja aktörer med att säga, syftet med Myndigheten för psykologiskt försvar är ju att helt enkelt stödja aktörer att se till att det finns förutsättningar för fri åsiktsbildning även under höjd beredskap. Och om man liksom bara går tillbaka lite historiskt så kan man konstatera att det var ju erfarenheterna från framförallt de här så kallade grå lapparna och den här liksom censurverksamheten som bedrevs från statsmakterna under andra världskriget som gjorde att man tillsatte en utredning på 50-talet för att se liksom att hur ska man kunna skapa ett psykologiskt försvar som inte så att säga tummar på de grundläggande fri- och rättigheterna och yttrandefriheten, utan snarare just slå vakt om att kunna upprätthålla de här friheterna. Och det har ju egentligen varit syftet med psykologiskt försvar sedan dess, att just säkerställa att vi kan ha en fri åsiktsbildning i Sverige och men att den inte ska utnyttjas av till exempel de motståndare som vill så split eller underblåsa konflikt och uppvigla. Det är där någonstans jag tänker att det också blir en stor konflikt om vi pratar om höjd beredskap och krig, att den fria åsiktsbildningen och liksom, den liberala demokratins möjligheter att faktiskt föra fram sina åsikter kan missbrukas av någon som har onda avsikter. Och att det där är ju en jättesvår och stor balansgång. Men som sagt, jag ska inte gå ner på djupet i det och säga vad som görs i detalj i de här frågorna just nu. För de har flyttat lite grann då sen 1 januari. Det var inte jag som jobbade med dem innan dess heller. Men jag tycker det är en jätteintressant diskussion. Och jag delar verkligen den bilden att liksom syftet med psykologiskt försvar är ju just att säkra och den fria åsiktsbildningen även under höjd beredskap och krig och det fria meningsutbytet. Mm. Tack. Jag kan också tipsa om att Svensk biblioteksförening har startat ett nätverk som jobbar med just bibliotekens roll i totalförsvaret och i kris och i beredskap. Och de har ganska nyligen kommit igång, men det ska bli väldigt intressant att följa deras arbete, för de kommer ju att stöta och blöta det här från alla möjliga olika håll och kommer säkerligen att diskutera just den här frågan väldigt mycket. För den är central på alla möjliga sätt. Så har vi fått en fråga från Martin som undrar hur fackföreningarnas roll ser ut i totalförsvaret. Och det där är en fråga som vi har diskuterat en del i DIK, eller har börjat diskutera och håller på att diskutera hur just vår roll kan se ut i kristider och i krigstider. Krigstider har vi inte riktigt hunnit diskutera än, om jag ska vara helt ärlig. Men däremot kristider har vi hunnit diskutera en hel del under pandemin. Jag ska inte säga att de diskussionerna är färdiga, men där har vi ju hamnat i att vårt uppdrag är också att göra det vi gör i fredstid. Helt enkelt att stärka våra medlemmar så mycket som möjligt i deras uppgifter så att de kan göra sina uppgifter så väl som möjligt. Sen så ser ju det lite olika ut beroende på vilka medlemsgrupper det är och så vidare. Men att vårt kärnuppdrag är att stärka våra medlemmar oavsett om det är kris eller krig. Det är vårt uppdrag. Jag vet inte rent historiskt hur det har sett ut, om du vet någonting om det, Kristoffer, liksom i större fackförening, hela fackföreningsrörelsens perspektiv. Nej, jag kan inte det så bra. Jag försökte faktiskt läsa på lite innan det här, för jag tänkte att just den frågan skulle kunna komma. Men jag hann inte riktigt kvalitetssäkra allt det som jag hittade. Men det som jag liksom vet och som kan vara värt att nämna i det här, som inte direkt berör fackföreningar, men det är ju att liksom, skulle vi hamna i en situation med höjd beredskap, då
ska man komma ihåg att det innebär ju bland annat att en hel del lagstiftning skulle förändras. Till exempel så skulle ju, finns det då en, det finns ju en hel del lagstiftning på arbetsrättsliga området som skulle förändras. Det finns till exempel något som kallas arbetsrättslig beredskapslag som skulle kunna, i högsta beredskap då, så skulle den bli aktuell, och det innebär att man skulle kunna behöva jobba lite längre, eller arbetstiden utsträckt till 48 timmar i veckan och så vidare. Man, ja, man ger helt enkelt ingrepp på arbetsrättens område och framförallt i friheten. Under höjd beredskap, så att man tänker sig liksom att den svenska modellen ska fortsätta fungera även under höjd beredskap. Det är inte så att vi avvecklar fackföreningarna och den rollen som liksom partssamverkan har under höjd beredskap, utan man tänker sig att det ska fungera på samma sätt, men att man kanske har andra avtal helt enkelt som gäller under höjd beredskap. Mm. Ja, då ska vi se. Vi har inga fler frågor i chatten, men jag tänker jag ger er en kort stund om ni sitter och suger på någon liten fråga som ni skulle vilja lägga in i chatten, så gör det nu. Och jag tänker, medan vi väntar på om någon eventuellt lägger in någon slutfråga, så tänker jag, Kristoffer, är det någonting som du skulle vilja skicka med till antingen till oss i BIKI-förbundet eller till de yrkesgrupper som vi organiserar, någonting du skulle vilja skicka med i relation till det vi har pratat om? Men jag tänker att det är en jätteviktig fråga att hålla den här diskussionen, även om den så att säga, kanske kännas lite apart och kanske jobbig på vissa sätt, men att hålla diskussionen och till viss del då debatten levande så som ni i DIK gör, det tror jag är jätteviktigt ur det här perspektivet att liksom hur kan jag, för det är ju trots allt så att vi som arbetstagare påverkas högst rejält i liksom en inte minst kris, eller inte minst krig naturligtvis, men även i kris, och att lyfta de här behoven av att förbereda sig, alltså det är ju är ju någonting som vi på MSB naturligtvis alltid lyfter, att liksom ha en beredskap är helt nödvändig för att saker och ting ska fungera i ett läge som vi, alltså krisen uppstår ju egentligen när resurserna och kreativiteten och planeringen har tagit slut. Har vi planerat för någonting så skulle ju en ganska svår situation inte behöva utvecklas till en kris faktiskt. Så att planeringen är ju jätteviktig, och jag tror att så som ni på DIK gör är att lyfta de här frågorna och lyfta fram inte minst de viktiga uppdrag som era medlemmar har, tror jag är jätteviktigt, och att man har en diskussion om de här svåra frågorna och inte backa för dem, precis som vi fick den här frågan om finns det en motsättning mellan yttrandefrihet och fri åsiktsbildning och uppgifterna under höjd beredskap. Den kommer ju inte bli lättare att diskutera i ett läge med höjd beredskap. Det är ju nu så att säga vi har möjlighet att diskutera och vända och vrida på den frågan. Liksom. Verkligen. Och jag tänker också, det kanske vi inte har snuddat vid igen, men det är ju också så att du pratade om försvarsvilja och försvarsmoral och så vidare. Där fyller ju också kultursektorn en stor roll. Därför att det har ju mycket att göra med dels rent fysiska föremål och arkiv och museisamlingar och så vidare. Liksom det som är vår historia. Vi vet ju att i väpnad konflikt så ger man sig ju ofta på kulturarvet för att slå ner just försvarsviljan. Så det finns ju en tanke där, och även om man ser kanske under andra typer av kriser som inte är krig, bara det där att ha tillgång till kultur kan faktiskt vara viktigt för det psykiska välbefinnandet i en svår situation. Det såg vi ju väldigt tydligt under pandemin med människor som fick hem bokpaket eller kunde gå på digitala museivisningar och så vidare, att det spelade nog betydligt mycket större roll än vad väldigt många människor hade trott innan pandemin. Så det där är ju lärdomar vi kan ta med oss in i det här arbetet för att kunna trycka på och
och visa på att, att kultursektorn är väldigt viktig. Ja, du, jag ser att det är faktiskt ingen mer som har skrivit någon fråga, så jag tänker att folk känner sig nöjda, har fått svar på alla sina frågor eller vill suga på dem lite mer och kanske skicka ett mejl. Det går naturligtvis väldigt bra. Då kan man skicka ett, man kan faktiskt skicka ett mejl direkt till mig på DIK, eller så skickar man till DIKs introadress och får man svar där också. Men jag tänker att vi rundar av här, och jag vill verkligen tacka dig, Kristoffer, för att du ville vara med oss, och jag vill tacka alla er andra som också ville vara med på er lunchrast. Så jag hoppas att vi ses framöver. Ha det så bra.